Nu är vi vid Matteus skola i Stockholm och det här var en byggnad som satte en helt ny standard för vad folkskolebyggande kunde vara vid förra sekelskiftet 1900. Den här ritas av en arkitekt som heter Georg A. Nilsson och den invigdes med pompa och ståt 1902 med Oscar den andre närvarande. Och så var det på den tiden. Var det folkskoleinvigning, då skulle kungen vara där. Det är en väldigt radikal byggnad och det har att göra med att det var en tomt som var ganska eländig. Det var leråker på hälften av den, så man var tvungen att då plocka pengar ur själva bygget. Så man plockade bort gavlar, man tog bort kalksten, man gjorde väldigt mycket förenklingar av byggnaden för att den då skulle liksom kosta mindre. Man skulle hämta igen det man hade tappat på grundläggningen. Men det som inte är särskilt enkelt här, det är den här typen av dekorer som finns här med olika typer av sentenser. De där valdes inte av arkitekten utan det var kyrkoherden i Adolf Fredriks församling. Det var ju så att den här byggdes faktiskt av Adolf Fredriks församling och hette till och med Adolf Fredriks norra folkskola de första åren. Men han tyckte att det skulle vara den här typen av sentenser och sedelärande tankar som skulle stå. Och de här gjorde en särskild teknik som heter sgraffito. Det innebär helt enkelt att man har först lagt en mörk puts, brun puts, och sen har man lagt en ljus puts ovanpå det. Sen har man helt enkelt skrapat fram den här texten och de här sentenserna genom det där. Och det gör att det håller mot man bara hade målat alltihopa. Och en av de kanske mest slående sentenserna här, det är ju den vi har bakom mig här. Nämligen kunskap är makt. Och det här var alltså pojkarnas entré. Men som sagt, det här blev en väldigt radikal byggnad för sin tid. Man använder maskinslaget rött tegel. Det är ett gult putsbruk mellan stenarna, inte ett grått. Så det blir liksom en varm textur av alltihopa. Och det är en ganska enkel, nästan maskinmässig arkitektur. Med de här murpelarna som skär upp genom taket. Man har den här takfoten som skjuter ut bara som en skiva på det här viset. Och inte minst de här lekfulla ventilationshuvarna som sticker upp där som vore hämtade ur någon slags serietidning eller någonting sånt där. Och det här var ju ett sätt för G.A. Nilsson att göra då en slags lekfullhet av den dygden som handlade om att spara pengar. Men den blev alltså så radikalt modern den här byggnaden att den också satte verkligen en ny standard. Och G.A. Nilsson kom därmed också att bli den kanske främste skolarkitekten i Sverige. Han ritade massor av skolor i Stockholm men också ute i landet. Och här har vi återigen då en sån här sentens. Det här är alltså flickornas entré. Övning gör mästaren.